Nej, men jag tyckte vi började matchen ganska bra. Vi började med ett högt tempo och är aggressiva i vårt försvarsspel och tillåter inte så mycket, men sen känns det väl lite som de kommer in i matchen där sista kvarten på första halvlek och får in 1-0. Sen kommer vi ut i andra och de får ett litet snöpligt 2-0-mål innan vi reser oss igen och är det bättre laget, tycker jag. Vad tycker du att ni gjorde bra idag? Nej, men lite som jag var inne på, vi är ganska aggressiva i perioder som vi alltså i situationer eller i vårt höga försvarsspel som är bra. Sen försöker vi vara kompakta och när vi är låga och tycker inte de skapar särskilt mycket heller. Sen rent offensivt så skapar vi ändå ganska mycket lägen och kommer till bra situationer där vi nästan kan såra dem ännu mer än vad vi gör. Finns det något som kan bli bättre? Ja, oja. Alltså, det är väldigt mycket som kan bli bättre och vi kan bli ännu liksom direktare i mycket av vårt spel och självklart, alltså vårt passningsspel är bra idag i långa stunder, men det kan bli också väldigt mycket bättre. Vad kan ni göra bättre till nästa match? Nej, men lite det och alltså inte komma in i de perioderna som vi på något sätt kommer in i. Framförallt i första halvlek där, så jag tycker de tar över lite. Men så det är väl att hålla uppe nivån i 90 minuter. Gör vi det idag så tror jag att vi har 3 poäng också med oss. Tack så mycket. Tack själv.